jag känner dig Fifflet här och idag hade jag tänkt göra en squadbuilder. För min första video var en squadbuilder och den hade jag fått ganska många likes på, så jag antog att ni gillade den. I alla fall, det kommer vara ett 8K hybrid eller hybrid. Och ja, vi kör väl igång direkt då. Vi ska bara ta rätt uppställning. Vi kör väl med mål, har vi Sirgo, PSG:s målvakt. Han är en av de bästa målvakta in game tycker jag. Han kostar bara förresten 1000, så att ja, han är bra. Sen har vi Ani Baba. Han är, har köpt han bara för under 50 coins, men jag tycker han är ganska snabb. Han är rätt okej faktiskt. Sen som andra mittback har vi Alex. Köpt han för 900 coins. Han är, jag har han för att han är bra på nicka. Han är inte så snabb, men han är tank. Han är riktigt stark. Sen har vi Marquinhos. 600 coins köpte han för. Han är snabb. Och ja, det var nästan bara därför. Han är snabb, han kan nicka. Ja, vi går vidare. Här har vi Matuidi. Han köpte för 850 coins. Han är ganska snabb. Han är inte så bra på att skjuta, men han är bra på att försvara och han lägger riktigt bra passningar tycker jag. Sen här har vi Ben Arfa. Köpte han för 1200. Han har ju 5-star skill som ni ser, så att, och jag gillar att dribbla mycket, så att han kan skjuta, han kan dribbla. Han kan nästan allt. Sen här har vi Loic Remy. Köpte han för 1200. Han är snabb. Han kan också nicka. Han är nästan lika bra som Ben Arfa på finta, men inte riktigt. Men han är stor och lång och snabb. Han skjuter bra. Sen går vi ner hit. Här har vi Alonso. Han är snabb. Han är bra på att nicka. Jag köpte han bara för 350 coins. Ja. Som cam har vi Dempsey. Han är inte så jättesnabb. Köpte han för 700 coins förresten. Men han är inte så jättesnabb, men han skjuter bra, han har bra dribblingar, bra huvud. Han är bra på passa också. Som andra forward har vi, fick han i free pack, Martins. Köpte, nej, fick han i free pack i alla fall. Han skjuter bra. Han, ja, han har inte så bra skott, men han skjuter jättebra tycker jag ändå. Han är snabb. Ja, det är väl det. Sen här har vi Nigel. Han har jag för att få ihop kemin och för att han är snabb. Han skjuter bra. Han har bara 63 skott, men han skjuter mycket bättre. Men i alla fall, det kommer inte vara någon gameplay i den här videon. För jag gjorde en skådbild på den här nyss, men då raderades all gameplay. Jag vet inte riktigt varför, så jag gör inte om det. Men jag förlorade matchen med 3-1, så det var ändå inte så kul ändå. Men jag hoppas att ni gillade videon, även fast det inte var någon gameplay. Men ja, så glöm inte att prenumerera på min kanal och gilla videon. Så hörs vi i nästa video.